Hello. Hi. My name is Sofia. I'm from Sweden, and I want you to sing a song for me. Vi ska se till att de köper champagne till oss. Du vet vad de gör om du ser dig. Candy, eller hur? Du har ju sett dig dansa. Du är ju bra. Jag hjälper dig. Vem har du? Trötta på mig. Omöjligt. Ni är ingenting utan mig. Ingenting! Hold your horses, mister. Ingenting. Men skit i det nu. Tänk på dig kläderna. Vi måste dra nu. Jag vill ha en bit att åka. Jag äger er. Ni är inget utan mig. Ska vi swipa lite? Hello! I said, how are you? Yeah, we're fine. How are you? Bye bye! Hej och välkomna till vår exklusiva butik här på LA Couture. Här har vi då vår nya kollektion, Aqua Princess. Som ni ser så är den väldigt sagolik, massa glitter från hår. Ja. Och jag finns här för att hjälpa er om ni har några frågor. Och denna vackra klänning är från Aqua Divoy. Välkomna. Dansar och sniffar champinjoner och njuter i solregnet. Tjader, antipajtan, fjong, vantiluber. Hämtar bantusångerna innan katasoserna. Ta patent på mannadolkonsfrosen. Hur fan gör du? Sluta! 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 Men ärligt talat, sluta nu! Det räcker nu! Men vad fan, lägg av nu, Sanoi. Inte så kaxiga längre, va? Ni kan aldrig fly. Ni kan dansa, skratta och spela runt på era scener. Men jag äger er. Jag är ert. Allt.